Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkomna till vloggen idag. Jyrgas heter jag. Igår så pratade jag om varför jag valde just mitt nätverk och anledningen till att jag kände att jag behövde ett nätverk överhuvudtaget. Idag så ska jag prata lite grann om vad du ska tänka på när du väljer YouTube-nätverk. Det absolut viktigaste du ska tänka på när du väljer ett YouTube-nätverk, det är först och främst, varför vill du bli YouTube-partner? Är det för att tjäna pengar eller är det för att få det här skyddet som jag pratade om? Eller är det bara för att vara lite extra cool för kompisarna? Det som händer när man ansluter till ett partnernätverk, det är att du antingen blir kontaktad utav dem eller att du går in på deras ansökningssida och ansöker din YouTube-kanal. Sedan så kollar de igenom din kanal och tycker de att den passar eller att den har tillräckligt med views som vissa partnerskapsnätverk har. Så kommer de att kontakta dig och säga ja. Vi vill att du ska bli vår partner och så skickar de ett kontrakt. Det här kontraktet som du får, det är alltså ett kontrakt, det är inte ett TOS, Terms of Service. Jag vet att många av er, till exempel när ni ska köpa saker på nätet eller när ni ska bli medlemmar på olika sidor, så står det ju användaravtal och sen så ska man klicka in en liten ruta. Och ibland så kanske man till och med kommer till det här användaravtalet först som man scrollar igenom lite snabbt och trycker okej på. Så ska du absolut inte göra när du får ditt partnerkontrakt i handen. Se till att läsa igenom det väldigt, väldigt, väldigt noga. Är det så att du inte är jätteduktig på engelska, se till att någon annan som är duktig på engelska, om det är ett engelskt företag, läser igenom det jättenoga åt dig, helst flera gånger, och diskutera om kontraktet. Vad står det här? Vad betyder det? Och vad betyder det för dig och din kanal? När du sen känner att okej, okay, det här är okej. Okay. Det står liksom bra saker. Kontraktstiden är så lång som jag vill att den ska vara. Och jag får den dealen som jag vill ha i ett partnerkontrakt. Då skriver du på det och skickar in det till dem. När du har skickat in kontraktet och de har fått det och allting är klart, då kommer de göra om din YouTube-kanal. Det är så här att din YouTube-kanal som du har innan du är partner, den ligger på YouTube. Alltså det är de som har hand om din kanal. De ser till att den funkar och om du har något problem och så ska du höra av det till YouTube. Men nu när du är partner så är det faktiskt så att din kanal skrivs över på det här partnerföretaget. Vilket betyder att det är ditt partnerföretag som står som ägare utav din YouTube. Oftast i de här kontrakten så står det att man har själv rättigheterna till filmerna och att man har liksom rättigheter med sin kanal och sådana där saker. Men i praktiken så är det faktiskt partnerföretaget som äger din kanal. Vilket betyder att om partnerföretaget går i skiten, så går din kanal också i skiten. Nu är inte jag sådär jätte 100% insats om YouTube, är väl inte sådär jättesugna på att ta tillbaka YouTube-kanaler om till exempel partnernätverk går ner. Nu är det säkert mycket lättare om man är en stor YouTuber med många subscribers och så. Då är det väl lättare att flytta runt och dona och fixa små partners, vet du, 17 om de bryr sig om. Det kan nog vara klurigare där. Det är ju därför så många startar nya kanaler när de byter nätverk och sånt, för att de vill inte vänta till tiden har gått ut, eller ja, de kan inte byta helt enkelt. Så, vad är det du ska titta då när du väljer ett nätverk? Jo, du ska framförallt titta runt omkring dig. Vilka är det som håller på med ungefär samma sak som du, som är YouTube-partners? Och vad tycker de om sina nätverk? Hör efter med kompisar, hör efter med kanske lite större YouTubers eller YouTubers som du kanske känner till men som du inte har kontakt med. Fråga dem, hur är ditt nätverk? Det är inte alltid man får så här superbra svar av de som ligger där nära, alltså ens vänner och sånt. För oftast så är det massa prestige i det här. Så man har valt ett YouTube-nätverk och så säger man att det är fucking awesome. För att man vill ju inte vara den som har valt fel YouTube-nätverk. Jag kan säga så här med Fullscreen. Jag tycker Fullscreen är riktigt bra för att, som sagt, de ger riktigt bra support och de har allting samlat på ett och samma ställe i den här webbsidan som de har. Pengar som man får från YouTube, det delar de ut per $100. Jag vet att andra företag har sänkt den här. Förut så delade nästan alla ut när man har fått $100, så delar de ut. Jag tror RPM delar ut vid, ja, jag vet inte hur mycket det är, men de har i alla fall sänkt sin utbetalningsnivå. Så att tjänar du lite mindre pengar så kommer du få snabbare pengar med RPM till exempel, Social Blade och dem. Så om du tänker välja ett partnerföretag för att liksom tjäna pengar snabbt och så, då kanske du ska kolla på någon som har lite lägre nivå innan du får pengar. Det är ju samma pengar vi pratar om.
Och du måste ha ganska mycket visningar för att liksom kunna skrapa ihop bra med pengar. I alla fall, sen så tar de här olika partnernätverken in folk på olika sätt. Till exempel Fullscreen har ingen speciell nivå som man måste uppnå för att kunna komma in. Utan man ansöker och sen kollar de på ansökan och så säger de, ja men den här kanalen verkar lovande. Den vill vi liksom stötta. Och då blir man partner. Jag vet att RPM har ju viewcount och annat för att man liksom ska kunna gå med och ett visst antal subs och sådär. Men det är olika på olika företag. Så att det gäller att kolla runt ordentligt. Och kolla runt noga och se till att försöka få in så mycket information som möjligt om det nätverket du tänker välja. Så att du inte kommer att få några överraskningar sen när det är dags, när du har skrivit på och det är för sent. En annan sak som är väldigt viktig att tänka på, det är att när man är partner så är det väldigt viktigt att man inte åker dit för copyright strikes eller tredjepartsmatchning. Tredjepartsmatchning är som sagt inte lika farligt som copyright strike, för det kan bli problem för både dig och ditt partnerföretag. Så att det är väldigt viktigt att du håller dig på rätt sida utav lagen. När man inte är partner så har man lite mer frihet där, för jag menar, du kan få en copyright strike och ändå liksom hålla på med din kanal. Du kanske inte kan lägga upp lika långa filmer. Du kanske inte kan ha tumnaglar och sånt där. Du får lite straff på dig. Men ofta så funkar din kanal ändå som det ska. Och du kan ha väldigt många tredjepartsmatchningar innan det händer något överhuvudtaget. Men på en partnerkanal så är det rent ut sagt farligt för dig. Så där måste man se upp. Och då, det är en sån där grej som man kan tänka på innan man blir partner. Är det verkligen värt att bli partner ifall man lägger upp jättemycket montage och kör musik och sånt som kanske inte riktigt är okej? Då kanske det inte är värt att bli partner, för då får man liksom snurra. Då får man ändra sig så pass mycket och hitta sådana saker som man inte kan få, som inte är upphovsrättsskyddade. Och det kan ju bli lite mer krångligt kanske än annars. Men som sagt, känner man att man vill bli partner och att det här är någonting, så är det liksom, då är det bara att köra kan jag tycka. Och se till för guds skull att läs kontraktet riktigt, riktigt noga. Och hör efter med din omgivning. Är det här ett bra kontrakt? Eller inte kontrakt, det ska du inte höra, för det får du inte berätta för någon annan typ än, ja. Som sagt, men du kan ju visa det, du bör ju visa det för någon som kan läsa det om du inte kan läsa det. Men i alla fall, hör runt. Vilka partnerföretag är det folk har? Och vad tycker de om det? Och som sagt, och hör gärna av dig till någon YouTuber som du inte brukar prata med. För då brukar man få ett ganska ärligt svar vad de tycker. Det är mitt råd om du vill bli YouTube-partner. Har ni frågor som sagt, ställ dem här nere i kommentarerna. Det är bara att köra på. Jag kommer försöka svara så mycket jag kan. Annars är det bara att höra av dig på mail, jyrgas@gmail.com, på Facebook, jyrgnet3, eller askfm eller vad som helst. Jag finns här för er och ha det bra, så ses vi på spellördag imorgon. Hej! Glöm inte att prenumerera på Jyrgas. Annars får du svamp på andra ställen än i korgen.